Tja gänget och välkomna till en ny liten vlogg. Jag håller på att göra lite tvätt i bakgrunden så att det ligger lite höga där. Idag är det den 8 juli. Klockan är snart 10, kvart i 10 klockan som ni ser där bak. Och jag måste åka typ nu till Angelina och Filippa. Och så ska jag sitta och jobba där idag. Och sen så ska jag även ta över Vitamin Wells Instagrams story idag. Och jag sa att jag skulle börja vid 9 och jag har inte börjat än. Jag får panik så att jag måste... Jag har bara fixat mig, jag försov mig, jag har packat en väska där bak och vi ska göra massa grejer idag. Så det enda jag behöver göra är bara boka en taxi till Angelina och Filippa in i stan. Och sätta igång. Vi ska även pierce mina öron idag. Jag är lite nervös. Men nu ska jag få hänga med på hela dagen. Det här är inget samarbete med Vitamin Well utan jag är endast ambassadör för dem. Så att jag dricker Vitamin Well ganska ofta och så där. Det här är min frukost, för jag hinner liksom inte göra någonting maffigt. Men jag kanske kan käka något hos Aina och Filippa. Okej. Hur som helst. Idag så vill jag klämma lite. Jag ville klämma lite färgglatt idag. Så det här har jag på mig. Så det är ett par... rutiga rosa byxor från Zara. Och sen har vi den lila stickade tröjan från AFI. Från vår tredje kollektion. Är det? Här har jag packat en massa extra kläder. Tanken är ju att vi ska ha en liten photoshoot. Jag behöver ta lite nya bilder så jag har tagit med mig lite roliga kläder. Det här är en väska som jag har fått från Lisas kollektion med Naked. Och det här är en fantastisk väska. Jag tror att den kommer vara skitsnygg till lite kläder jag med mig idag. Självklart har vi Vitamin Well uppladdat här. Jag har datorn med mig, jag har allting med mig. Och sen plånboken. Ett snabbt litet samarbete med Chiquelle vill jag flika in med i den här vloggen. Jag är inte hemma just nu som ni ser. Jag spelar in det här lite före. Men jag vill i alla fall visa er lite klänningar från Chiquelle. Och då vill jag börja visa den här klänningen. Som är absolut bedårande. Eller vad tycker du tjejen? Den är fantastisk. Ja men alltså den är verkligen super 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 fin. Den är ganska ljusrosa och så har den lite blommor på. Den har... ja, en liten knutning i midjan som formar brösten jättefint. Ja, fina ärmar, lite flowy. Jättesöt verkligen. Perfekt längd också. Verkligen. Här har vi nästa klänning från Chiquelle som är en beige, orange, lite blommig klänning som jag älskar super mycket. Den är så fin att ha med typ en stickad tröja och slinga över. Den är väldigt enkel att använda tycker jag. Så här ser detaljerna ut lite mer. Form av brösten så himla fint. Midjan och allting. Och så, ja men det här är ju det sötaste på klänningen. Lite ruffles. Lite ruffles. Little ruffles. Jag är ju verkligen ute i skogen och biter om och filmar det här samarbetet för er. Men jag tänker att det är roligare att se när man är kanske i naturen hellre än att se att jag står typ i en spegel och filmar lite. Så idag får jag hjälp av min fantastiska vän Maja. Perfekt. Perfekt. Det här är i alla fall den tredje klänningen från Chiquelle som jag tänkte visa idag. Och det är den mest fantastiska rosa färgen på en klänning som jag har sett i hela mitt liv. Alltså den här färgen är så jäkla fin. Fil? Fil, den är fil. Den här klänningen är fil. Ni kan ju se lite närmare detaljer här. Alltså den är lite sned, vad heter det? Den är overlappad. Sen har vi lite puffärmar, så jag känner mig verkligen som en sån här Disney-prinsessa. Men den är så fin. Fin midja och sen en overlap kjol. Alltså jättefin bara, älskar den. Det här är den fjärde klänningen som jag har beställt hem från Chiquelle. Och den är så fin. Jag har aldrig haft en klänning i den här modellen förut. Nu är jag inte riktigt knäppt där bak för att ja, jag håller ju på att byta om och sådär. Men jag tror att ni förstår själva idén. Den är verkligen så fin, jättefina armar. Höga halsen som ni vet att jag älskar. Och sen bara så här en jättefin modell. Och så har vi lite orangea blommor och den är typ turkos. Alltså det är bara så här så fina färger på den här klänningen. Man blir kör. Man blir kör i den. Man blir kör. Vem behöver en pojkvän när man har en klänning? Det här är det sista som jag tänkte visa från Chiquelle idag och då har vi ett par gula mjukisbyxor. Alltså jag har ju deras mjukisbyxor i typ alla färger och jag kände såhär gult är typ en självklarhet för att beställa hem. Och sen till, alltså ni förstår ju inte hur svårt det är att byta om här ute i skogen. Jag gör mitt bästa. Så här får ni en helt annan grej och det är en partyblus.
Det här är i alla fall en partyblus som är typ den finaste jag har haft. Den är jättefin och den är så glansig, det är typ satin. Ja, eller? Satin. Och så har den en liten knut här i midjan så den är kroppad. Jättefint eller på högmidjade jeans. Ja, men bara säga helt perfekt. Och sen har den även lite resår här bak. Men hörni, det var allt som jag tänkte visa idag från Chiquelle. Som vanligt hittar ni länkar till allting nere i beskrivningen. Och ni kan använda rabattkoden Senefer20 för 20% rabatt på deras hemsida. Men det gäller i rea och beauty. Koden gäller i 5 dagar från och med idag. Så in och kika på hemsidan. Nu fortsätter vi med vloggen. Gud, det går ut. Så nu har jag jobbat lite grann. Jag har laddat upp lite stories på Vitamin Wells Instagram. Skickade iväg lite länkar till olika företag. Jag har kört på lite mail. Jag har skickat iväg lite fakturor. Lite sånt vanligt. Vanligt skit som man gör. Tjejer, ska vi kanske äta någonting? Ingen av oss har käkat speciellt mycket idag liksom. Jag åt en persika. Vi har inte det. Okej, här tänkte vi sitta idag. Ni ska väl kanske också ta hit någon dator eller så. Ja. Vi sitter faktiskt och jobbar på något mycket hemligstämplat. Lite hemligt är det. Lite till. Lite till. Ja, men vi sitter och jobbar på lite roliga grejer. Så det kommer ni få se lite mer av senare i livet. Gud, det lät som att det var 20 år bort. Men det är det inte. Okej, hur som helst. Klockan är 11.37 nu. Vi ska väl beställa in lite lunch. Jag vet inte, vad är vi sugna på? Är vi sugna på typ såhär en poke bowl? Eller är vi sugna på brödernas burgare? Eller Phil's burger? Eller är vi sugna på... Eller är vi sugna på... Jag kan äta vad som helst. Sushi, ja, någonting. Klockan är ju nog 12. Ja, så jag gillar lunch. Alltså det är så tråkigt väder! Jag blir ledsen. Jag tänkte springa iväg lite snabbt till... Ikan här i närheten och köpa lite mer Vitamin Well för våra börjar till slut. Oj vad gott. Nu har vi beställt in lite lunch från Phil's Burger. Perfekt tjejer. Nu har vi jobbat på bra. Och så dricker vi självklart massa Vitamin Well. Jag gick iväg och köpte lite dricka. Så det ska vi dricka till. Vi har beställt lite tryffelburgare med pommes. Oj, oj, oj. Nu är vi oss redo för att åka iväg och pierca oss. Ja. Jag ska göra 2 hål i örat. Flippa ska göra 2 hål i örat. Lina, 1 hål, 2 hål. Ja. Ja, något sånt. Så vi ska åka och pierca öronen nu. Jag är så taggad, jag har velat göra det här jättelänge. Och jag vill ju verkligen, jag har bara 2 hål på vardera och jag vill ha massa hål liksom. Jag bytte om till en kjol och sen så lånade jag Filippas kängor och Filippas jacka. För jag hade liksom inte tänkt att vi skulle gå ut och kriga. Hallå, vi borde stanna på Systembolaget också. Så vi löser det, för vi ska dricka lite margaritas ikväll. Nu har vi kommit fram till PK. Vi ska faktiskt gå och pierca oss på Europen om de har öppet. För det är billigt, smidigt och enkelt. Ja, hejsan till Maja. Är du där? Jaha. Nej, det ska finnas Johanna i gallerian idag. Som ska göra det. Hon har semester just sånt. Så gå dit och kolla. Okej. Sådär ja. Oj, det där kändes inte alls. Vad sjukt. Jag bara... Jag var för att det tog sån tid. Okej. Vi har precis kommit. Vad fan är det som händer? Okej, vi är tillbaka så är en lina och det är så jävla sjukt.
Och vi gjorde ju hål i öronen. Det där är så snabbt. Alltså. Hur lyckas man? Det känns ju ont också. Ja, det här gjorde ju ondast. För att det hände en liten grej, insåg jag nu när jag kom hem. Vänta, alltså jag säger bara så här, gå liksom till en professionell och pierce öronen. Vi gjorde det liksom, alltså superbilligt. Det här kostade liksom 250 spänn i båda öronen. Alltså så här, det var ju verkligen bara, nu gör vi det bara. Men, så ni ser här. Hon bara, men den pinnen, alltså så här, den ska sticka ut så att örat kan svullna upp och sådär. Vänta bara. Då ska vi se. Alltså pinnen har inte ens åkt igenom. Den sitter, men... Den har inte kommit ut. Där, ser ni? Ja. Så pluppen... Pluppen satt ju kvar i själva pistolen, liksom. Så jag ringde dit nu och jag bara, hej! Du var inte klar i mitt öra, liksom. Och då... Du pratade om att du först gjorde det. Ja. Och då var det minst. Ja, precis. Det är konstigt, då måste ju hon, som du sa, ha sett att pluppen sitter kvar och tagit bort den. För att sen stoppa på dina öringen. Och nu är telefonen, oh my god! Konstigt, va? Jättekonstigt. Hon kanske inte vågade säga någonting. Att jag inte skulle märka, typ. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Hon sa ju att jag skulle komma tillbaka såklart. Och så hon kan göra om. Jag vet inte om jag orkar. Det blir jätteomständigt. Annars trycker vi in den själva. Ja, jag bara, men alltså, kan jag trycka i den själv? Och hon bara, ja, det kan du. Men då gör det på egen risk och det kan göra ont. Liksom. Jag bara, ja. Den är ganska långt inne. Den är ju så långt inne, det är bara lite hud kvar. Liksom. Vad fan? Vad har jag gjort? Du måste kolla på blodmaterialet sen. Men det är som att den har fastnat, typ. Men det är jättekonstigt. För... Nu gick den igenom. Alltså, vad är det? Det här är det sjukaste jag varit med. Men ska jag hämta kanske en gummiplopp då? Eller vi behöver ju tvätta örat nu, tjejer. Ja, får se. Nej men gud! Vad får den? Nej, den ramlar ner. Vad bra det blir. Du måste tvätta örat ordentligt. Ja, okej, nu går vi och tvätta örat. Som tur är så köpte ju vi lite öronvårdslösning. Så det tänker jag att jag tvättar örat med nu. Men jag tänkte, alltså jag kände liksom att det liksom aldrig satt i riktigt. Så det är så konstigt. Men det gjorde ju inte ont att trycka igenom den. Men den var ju så pass långt. Ja, den var verkligen, det var bara liksom lite hud kvar att trycka igenom. Men det är fortfarande så här. Nej. Det ska inte hända. Det är så hända. Konstigt, men hon bara... Pinnen kommer bara ganska säga, jag har tagit 8 hål nu. Pinnen har aldrig varit så här långt ut, det såg jättekonstigt ut. Man såg att det var något fel. Så kan det gå när man inte går till någon professionell. Mm. Jag hade ju blod bak på örat, vilket var jättekonstigt. Är det blod? Ja. Jag trodde det var en liten... Jaha, det var en liten ledning. Va? Ja, nu har vi ett hål. Andra då, är det bra? Det andra var jättebra. Nu måste jag känna på mina också. Ja. Ja, det var det. Jag svängde förbi hemma lite snabbt bara. Och har nu bytt om. Och jag lämnar av mig väskan. Men det här är det jag bytte om till i alla fall. Inget speciellt. Bara ett par baggy jeans. En skjorta från Carlings. Och sen en röd läderimitation jacka med snake print. Det här var det liksom. Och sen har jag mammas gamla Fendi-väska. Nu ska jag tillbaka till Angelin och Filippa. Så att taxin står nedanför. I'm back. Oj. Hoppla. Hej. Då har vi det på film. Okay.
här i runt hörnet. Vi tänkte köpa lite middag. Så vi tänker att vi gör någon pasta med kyckling. Vi ska köpa lite ingredienser för att göra mojitos. Och sen ska vi faktiskt vidare på ett litet kröp med Pontus och med hela det gänget. Så tanken nu är bara att vi ska laga lite mat, dricka lite goda drinkar, snacka lite skit. Vi har spelat Uno, vi har spelat fuck. Kör lite kortlekar. Och så ska vi väl fortsätta kvällen tills vi tänker att vi drar dit liksom. Här sitter ni tjejer och jobbar. Mm. Och där är jag. Lite diskret och sådär. Alltså den är ju verkligen jättestor. De har verkligen tryckt ut mig på en canvas. Eller en canvas. Canvas, ja. Nu ringer de. Hej Spelling! Oh my god, vad snygg du är. Wow. Vilken jävla stjärna. Men gud. Wow gumman. Här står vi i köket och lagar lite middag. Så här håller vi på att koka upp lite pasta och ha till salladen. Så här har vi typ bara en grönsallad med grillad kyckling, avokado, tomat, gurka, rödlök och sådär. Och Angelina håller på att fixa drinkar. Alltså det här ser så fint ut. Alltså vilket jävla drinkbord ni har. Wow. Då ska vi se tjejer, då har vi maten. Oj, nu ska vi se. Här har vi slutresultatet. Mamma, det är inte så mycket som har ändrats sen sist. Nej. Men lite pasta, lite kyckling, sallad och sen en liten Caesar dressing. Nu är det dags för oss att dra vidare till nya bravader. Vi har haft jättekul. Spärling, Fredde och Emmy har kommit hit. Så vi har suttit och spelat lite Uno, kört lite dricklekar. Nu är klockan 10, så alltså, vi ska... Jag har fucking mindbottnat också i Fredda. Är så Fredde? Det här är Fredde. Fredde är ingen kille, det är Fredrika. I am a girl. You're a girl. Girl. Som köra dagens outfit. Ja. Eller kvällens outfit kanske. Berätta. Alltså, de här byxorna är min syras. Okej, vart är de ifrån? Mango. Uff, de var trevliga. En tröja från Sara, kavaj från H&M. Uff. Och skor från Sam Smith. Så nu så tror jag att vi ska boka en stor taxi till ja, till Söder. Jag bor inga på här, så jag inte var jag är med på det. Vi ska till lovet. Vi ska till lovet hörni. Alltså, va?